Idag har jag tänkt att vi ska testa något lite roligt experiment faktiskt. Vi ska faktiskt sticka till en ancient city. Och vi ska faktiskt väcka upp den lilla warden. För vi ska, jag vill träffa honom. Jag har inte fått se honom på Nitty Gekko, så vi ska träffa upp honom lite. Så jag har förberett lite saker, och ni kanske kan se lite smått här vad det är vi ska testa. Vi ska testa en liten battle. Vi ska se hur stark warden är. Jag tror även det kan vara den första warden som har spanat på Nitty Gekko. Tror jag. I så fall, om det stämmer, så kommer vi få se det nu live när den allra första warden spanas på Nitty Gekko. Och om någon annan har hunnit spana den redan, så ja, då är den här videon fake. Men är det detta hålet här? Tror det är detta hålet. Så detta hålet hittade jag för någon dag sedan. Men frågan, vågar jag hoppa ner här när det laggar? Kommer mina vingar svika mig? Okej. Okay. Åh, där. Tjena, det är du. Vi måste ner lite till då. Egentligen har man nästan kan spana den här. Alltså det behöver ju inte vara en ancient city förvisso. Det finns en ancient city någonstans typ där inne i väggen, men det kan ju funka här också. Så jag tänker mig att det kanske är bättre, för att här kan jag faktiskt flyga uppåt om det skulle faktiskt behövas. Så vi kör den här. Så nu ska jag bara veta exakt hur det här ska gå till. Har vi några shriekers här någonstans? Där har vi en shrieker. Så jag tänker att vi ska bygga upp en liten armé här med iron golems. Måste de vara car? Sån här pumpkins med hål kanske. Jag har ingen aning hur många sådana jag kommer behöva. Jag kan säga att det här kommer bli väldigt dyrt på iron att göra det här testet, men det vet jag. Jag har 10 stycken. Vi sätter den här också. Frågan är 10. Behöver vi fler än 10? Jag vill typ testa 15, men samtidigt vill jag testa 10 och se om han klarar av det. Vi testar 10. Så jag antar att det är bäst att göra dem först. Eftersom att jag tror inte jag kommer ha så mycket tid till att bygga ihop alla golems när jag kommer springa sen. Så jag tror det är bara bättre att bygga ihop dem först, och nu går vi och hämtar warden. Just det, kanske ska jag hålla en sån här också i handen. Hallå? Åh, funkar inte! Jag vågar inte stänga shaders ifall om... Okej, jag tror det skulle lagga liksom. Okej, så... Var är jag någonstans? Vänta, jag kör med shaders. Det går inte att se någonting utan med den effekten på. Där är han! Okej, nu ska vi se om vi kan på något sätt locka han till... Iron Golems. Okej, han går. Nu så, nu!
Nu börjar fighten. Okej, de verkar köra lite tag team där de går in och en. Några står här borta. Hallå, kan ni... Jag tror ni får hjälpa mig lite. Okej. Vad är detta? Det är det fjärde golemen nu. Han dog. Femte går in. Okej, femte då också. Jag tror ni får snart komma in och hjälpa oss. Se om vi kan leda in han. Är en till golem där eller? Kom igen. Visa vad ni går för. Att han går för mig. Hey, what a dog. Okej, hur många golems var det? Här är en. Så... Sju? Sju golems? Där ser man då. Det är ganska coolt faktiskt. Sju stycken golems behövdes för att döda han. Fast ni hjälpte ju inte till. Ni skulle ha hjälpt till. Det kanske hade gått snabbare då kanske. Där ser man. Jag måste även testa. Eller jag måste även visa. Ska jag se var man går in. Jag tror man måste flyga upp här först. Jag måste visa den här Ancient City. Som fanns här. Men det är något speciellt med den här Ancient Cityn. För att den har nog inte blivit så bra genererad. Men vad som är ganska unikt med den här var att, som sagt... Skit, var den där. Åh, jag dör! Jag försöker sniffa mig. Ser han mig eller... Eller, han ser inte mig, men... Är det mig han är ute efter, eller... Så kan han bara sniffa. Eller... Ser han ändå med... Eller är det att han... Oj. Jag tror han kände doften av mig där. Kom igen, skjuta. Nu skjuter han. Känner han på riktigt doften fortfarande av mig? Nu kan du väl omöjligt känna doften av mig. Så illa luktar jag inte. Så! Han är spana. Okej, vi måste... Första biten måste ju vara lite sneaky ändå. Okej, så vad jag tänkte visa var... Jag vet inte om jag ska gå nästan till med att ta bort den. Shrieken. Den borde vara safe att ta bort, tror jag. Okej, men jag tänkte visa då. Vi får vara lite försiktiga, för det kan finnas lite shriekers här och där. Men... den här Ancient Cityn har collidat med en av de andra biomsen som finns i under marken. Så om vi går till något ställe typ här borta. Här ska jag switch sneak när man kan hoppa över två block samtidigt man sneaker. Alltså det är egentligen, jag behöver typ inte sneaka runt här för att det finns typ inga shriekers. Det har typ inte spanat några... Det finns knappt några så här skulk sensors. Jag försöker hitta ett ställe. Men jag är inte jättebra på skita. Ser det som. Här borta har jag för mig att inte... Här är det ju safe att gå. Går vi hit bort? Ni ser det ju jättetomt här. Det finns inga sensorer. Det finns ingenting.
Inga shriekers. Det där tornet var jätteenkelt att klättra upp. Där finns lite shriekers. Men för mig det var det här stället. Ja, i alla fall det finns alltså knappt några shriekers på det här stället. I alla fall, det var bara det jag ville visa. Gärna vill jag bara göra testet på hur många Iron Golem som behövs för att döda en Warden. Men nu fick vi även smaka själv på hur stark han är, så det var nice. Så yes, tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas att jag kommer hem levandes utan någon Warden som vill lukta på mig. Eller att jag kanske till och med går vilse. Det kan ju också faktiskt hända sådana grejer. Okej, men tack så jättemycket för att ni har kollat. Och så... Åh nej. Här uppe borde han inte kunna nå mig, va? Vad är han? Där är han. Hallå. Jag får en sten. Ja, vi ska låta han få vara kvar där. Så ja, men tack så jättemycket för att ni har kollat. Nu ska jag åka tillbaka till Osirio. Och så hörs vi nästa gång. Hej då. Man kan inte se mitt ansikte så.